HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Det har gått 5 dagar sedan HV71 blev klara för SHL efter den här otroliga matchen uppe i Umeå. Tommy Samuelsson, hur mår du idag? Jättebra. Hur har de här 5 dagarna varit? Det har ju varit fantastiskt givetvis. Allt ifrån slutsignalen till flygresan hem och till banketten som var i fredags då, så har det varit... Ja, både lättnad och glädje och kul att få umgås med alla runt omkring också och se deras glädje och vad det betyder för så många. Ni började med försäsongsträningen för nästan exakt 1 år sedan med 1 mål, Tommy. Mm. Och det var att ta sig tillbaka till SHL. Och sen har den där kravbilden funnits sedan dess. Mm. Hur har det varit och var med den i vardagen hela tiden? Det man märker under resans gång, det som du säger, vi startade med just den kommunikationen förra året vid den här tiden. Och det är klart att när man pratar om någonting som ligger så pass långt in i framtiden så upplever jag ändå inte att kraven under resans gång har varit liksom påfrestande eller... jobbigt på något sätt, utan det märkbara i de kraven det blev inte förrän i finalmatchen egentligen, när man kände nästan att man kunde ta på det där visionära målet som man hade någon gång i maj där. Så då kände man ju verkligen att nu måste de där orden bli till handling. Så det var först då personligen också, måste jag säga, och jag kan ju bara tänka mig hur spelarna kände. Men nu när det kommer gå en tid till, Tommy, och du ser tillbaka på det här året som har varit, ditt första i HV och med det här gänget som du har coachat, vad tror du att, vad är det bästa du kommer minnas? Gemenskapen. Hur den här gruppen har tagit hand om varandra från egentligen dag 1 när vi klev in. Jag glömmer aldrig när Mattsson kom in första gången i omklädningsrummet. Och du ser, jag får rysningar nu också, hur man verkligen kände, wow, det där är rätt personlighet för det här uppdraget. Och någonstans där började den här gruppen att bygga ihop sig, och det har varit en fantastisk grupp att jobba med. Det är klart att det har varit högt och lågt i både med och motgång lite grann, men... Oftast en grupp som, eller oftast, jag skulle vilja säga varje gång, som har kunnat hantera situationen även i slutfasen när vi verkligen stod mot reporna i den här första övertidsperioden uppe i Umeå. Då. Berätta, hur har det varit att coacha den här gruppen i vardagen? Jag har haft en glädje varje dag att åka till arenan varje morgon egentligen. Och fått se de här ansiktena kliva in här på morgonen och gå förbi tränarrummet varje morgon. Det har varit bara motivation och inspiration, skulle jag vilja säga. Man kunde se på tv-bilderna efter sista finalen, Tommy, när alla spelarna var inne på isen. Du satte dig på bänken, drog ett djupt andetag och kände in stämningen lite grann. Vad kände du precis efteråt? Just då tänkte jag inte på det, men jag har ju fått berätta det för mig efteråt att jag satt. Det jag vet är att Johan Hult var den första som kom fram till mig. Nej, men jag har sagt det tidigare de här dagarna, att det var det tuffaste finalspelet jag har varit i. Då har jag ändå haft förmånen att få vara i några finalspel, men det här var absolut det tuffaste, för man
som coach så står man ju hela tiden. Vi vann första hemma, vi torskade andra hemma. Och så är man ju, man står och pratar om nutid med spelarna och så försöker man vara det själv. Men på något sätt så måste man ju ändå ha en plan B. Och jag hade en plan B där i fjärde perioden också, men jag vet inte riktigt vad jag var med den. Så det är det som är det mentala jobbiga, när du inte vet liksom riktningen på det lite grann. Och man pratar ju om små marginaler, men det är små marginaler alltså. Och det blev det här finalspelet ett bevis på. Jag menar, tredje matchen där uppe ledde vi med 3-0 och full kontroll på till 10 minuter kvar egentligen. Och vi har en packout och de gör 1-3 och sen har vi fullt sjå och försvarar det. Och likadant till den här matchen egentligen. Inga bra beslut egentligen som gör att de får lite sniff på det igen och så är det 2-2. Och där kan ju hela serien vända. Ja, de har en i underkanten av ribban och sen så vänder det och Fredrik Forsberg avgör senare. Så att det är ju, det som du säger, det är otroligt små marginaler. Ja, men så är det efteråt. Känslan är ju att det är powerplayet som hjälper oss till att vinna. Ändå så har HV71 varit i toppen sen i princip i mitten på september när vi började serien, Tommy. Det vittnar också om en styrka i den här gruppen. Ja, och jag tror att den styrkan alltifrån det att Mattsson klev in här till att man under den här resan också har, eller vi tillsammans har satt en måttstock på det vi håller på med. Och liksom inte var, när man är mitt i verksamheten i oktober, november och man vinner sina hockeymatcher, men man kanske inte presterar ut efter den måttstocken som vi vet vi måste ha när vi går in i en finalrunda. Så mycket av det som sker i en finalrunda tror jag ändå man bygger upp under vardagen. Och det har den här gruppen varit fantastiskt. Det är lätt att tro liksom att ja, men vi vann 5-4 mot Västervik och så är allt frid och fröjd. Men den här gruppen och vi som verksamhet har försökt att ha en högre måttstock hela tiden. Och det tror jag har gjort att vi är där vi är idag. Jag måste fråga, spelarna får ju ofta frågan om de är nervösa i sådana här lägen. Du säger att det var en väldigt tajt finalserie, den tajtaste du har varit med om. Hur är man som coach när det liksom ska avgöras? Om man spelar andra övertidsperioden och sådär. Hur känner du dig inombords? Man försöker ju, i alla fall i de periodpauserna, så försöker man ju hitta några ord som ska vara någon klokhet och någon sanning bakom. Så egentligen det enda jag sa inför femte och avgörande, som det blev då, avgörande perioden, så sa jag bara att spela utan rädsla och det var de som hade mest att förlora egentligen. Vi hade ju fortfarande en möjlighet med en match till, men jag menar, skulle de få stryk så är de ju borta. Så det var det enda egentligen. Men däremot så kan jag ju säga, jag frågade min fru, så har jag nog inte varit kontaktbar de sista 3 veckorna, det tror jag inte. Du får ta igen den nu, Tommy, med lite ledighet. Spelarna har börjat packa ihop här och skiljs åt lite grann. Vad händer de kommande veckorna nu, Tommy? Ja, det är ju som du sa 5 dagar. Nu är det lite exitmöten och sådär. Och försöka stänga den säsongen som har varit. Sen är det ju alltid så att det är samma sak där. Man står lite på 2 ben. Nu kan vi stå ganska stadigt och peka ut riktningen åt rätt håll, och så får vi se vad framtiden utvisar.